Så vi är tillbaka! FM23, vi lämnar FM22 bakom oss. Dalstab har varit fantastiska, kom ett litet avsnitt avslutande med Champions League-slutspel. Någon gång, jag vet inte riktigt när. Men nu tittar vi framåt. Det är Kalmar FF i den här även. Beta Betan är ju innan det riktiga spelet kommer ut. Så att det kommer säkert vara lite buggar lite här och där men Kalmar FF, jag hade en liten omröstning som inte är slut än egentligen men det är en utlåtning av FM23. Den är slut... Den, den håller på fram till lördag klockan 12.00. Så kolla mina community posts för att vara med och delta i chansen att vinna FM23. Åh, oh, jag känner mig lite ringrostig. Det var ett tag sen jag spelade in lite nu jag haft en liten paus och det har varit jättejättenyttigt för mig. Men nu kommer vi fokusera på att försöka vinna allsvenskan med Kalmar FF innan vi tar oss an min Långtids som kommer vara ett liknande lag som Dalstorp med något annat. Jag tror jag vet vilket lag, men jag är inte riktigt, riktigt säker. Kalmar FF though, klubben hade sin bästa period på 2000-talet, även om man nu fått genomlida 13 år utan större framgång. Man har inte vunnit en tävling sedan 2009, har Kalmar FF fortfarande en historia som man kan vara stolt över. Kalmar FF vann den svenska högsta divisionen, allsvenskan, första och enda gången 2008 och slutade två av ett tillfälle. Vann Svenska Cupen 81, 87 och 2007 och kom tvåa ytterligare tre gånger. Vann den svenska andra divisionen 2001, och 2003, vann supercupen 2009 och slutade tvåa av ett tillfälle. Vi är tippade att komma nia i ligan och vi har, vi har ett spännande lag, vi har ett spännande lag. I verkligheten så just nu när jag spelar in där så precis hemma efter en otroligt, otroligt dålig match mot Mjällby i kampen mot om europaplatserna och det känns väl inte som att Kalmar kommer riktigt klara, klara av det i slutändan. Men vi får se, det, jag blir gärna emotbevisad. och jag, jag har läst jätte, jättelite om FM23 och nya, nya uppdateringar på det här spelet. Så jag känner väl att vi får liksom, vi får liksom utforska det tillsammans. Och ja, jag kan ju det mesta om Kalmar och jag har mina tankar om vilka spelare jag tycker om och vilka jag inte tycker om. Och det är ju spännande att se nu hur spelarna har utvecklats eftersom de har presterat ganska bra i ligan. Vi har ju, om vi, går, vi kan bara lite snabbt gå igenom laget tänker jag. Vi har Kalle Gustafsson som är stjärna, alltså... Jag skulle säga att Oliver Berg är stjärnan, men Kalle Gustafsson är... Eftersom han bara är 21 år. Det är lite av vår, vår guldklimp och han har kontrakt fram till 2023 så det är inte jättelång jätte tid kvar. Ska vi sälja honom? Ska vi försöka förlänga hans kontrakt? Realistiskt sett skulle vi nog sälja honom, kanske till något holländskt lag eller liknande. Men jag vill gärna bygga laget kring, kring honom. Frågan är vilken formation vi ska spela. Det är antingen om han ska spela en defensiv spelfördelare eller en Carrilero, ka karie Karilero. Karilero. Det är inte lätt att säga på kalmaritiska. Vi har Oliver Berg som är en otrolig, otrolig spelare. Ja, vad ska man säga om Oliver Berg? Jag tycker han är en av de bästa mittfältarna, eller spelarna egentligen överlag i allsvenskan. Det, det han gör för Kalmar är ovärderligt och jag tycker han bara blir bättre och bättre för varje match som går nästan. Han placerar skott, undviker att använda sin svagare fot, 28 år, Kommer in i sin prime nu, kommer vi kunna behålla honom, kommer vi inte? Jag vet inte riktigt, han har kontrakt till 2023, lika länge som Calle Gustavsson. Det är väl lite beroende på vad vi gör i Allsvenskan, men just nu är han en framstående spelare i Allsvenskan. Vi har Lars Sätra som jag... jag tycker han är helt, helt fantastisk. En sån där lugn, jag antar att han är ganska bra kyla, konstation. Det är en mittback som har lugnet. Han är stor, han vinner nytt men han kan också slå en passning och kontrollera spelet bakifrån. Tycker han är jätte, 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 jättefin. Alex Lindahl, en otroligt frisk fläkt. Har väl lite svårt att uh, med slutprodukten, men jag, jag trodde han skulle vara lite snabbare. Men definitivt en spelare vi skulle kunna utnyttja här i Kalmar FF. Kom ifrån ett lån i Degen förra säsongen, alltså innan den nuvarande säsongen. Rasmus Sjöstedt som kommer bilda mittbackspar med Lars är också en jätte, jättefin spelare. 30 år nu, han och Lars Säter är lika gamla, jag tycker de är i en prime-ålder. Jag tror att de kommer prestera bra för oss och bilda ett stabilt, stabilt mittbackspar. Sen har vi David Christian Olafsson som är en där, ja men en stabil vänsterback rakt av. Alltså varken Bu eller Bern, ganska bra defensivt, ganska bra offensivt, inte fantastiskt på någonting egentligen men han gör inte bort sig oftast, oftast gör han inte bort sig, det händer ibland men inte jätteofta jätte och jag är väldigt nöjd med vår backlinje faktiskt. Ricardo Friedrich. Friedrich, alltså enligt mig borde han i alla fall diskuteras om att vara bästa målvakten i allsvensk. jag tycker han är fantastisk. Han är kanon med fötterna, 10 passningar tycker jag är lite, lite löjligt faktiskt. Han borde ha bra kommunikation också, 12 i kommunikation, ja kanske. Kanske utrusningar, han har en bra benägenhet. En modern offensiv målvakt skulle jag verkligen beskriva honom som. Och sen den evigt unga Romario som fortsätter trumma på, jag tycker att han har stats som verkligen sticker ut, han har speluppfattning, finess. Beslut, kyla och det är dribblingar, bollmottagningar, passningar, teknik. Ja, men en jätte, en jätte, jättefin spelare som kanske har en säsong på toppen kvar. Sen har vi Noah Chamoun och Sebastian Nanasi. Noah Chamoun som är vår spelare, en spelare som jag tycker är väldigt spännande i verkligheten. Kanske inte har fått så mycket speltid på sista tiden. Men jag kommer försöka utveckla honom till någonting som passar vårt spelsystem helt enkelt. Sen har vi Sebastian Nanasi som är på lån från Malmö. Vi får se lite vad jag gör med honom. Han är på lån så att jag spelar ju hellre Noah Shamoun på spelet än Nanasi eftersom Nanasi kommer gå till Malmö efter säsongen. Johan Stenmark, inte mycket att prata om. Netabay tycker jag är medioker. Simon Skrabb är en sån som jag önskar Det skulle vara bättre än vad han är men han kämpar mycket, han har väldigt hög arbetskapacitet. Jag tycker 11 är alldeles för lite för en Simons grabb. Men jag hade hoppats på lite, lite mer i verkligheten och det syns ju på statsen och jag fattar inte ens. Hur kan Maxwell fortfarande vara i klubben? Hur kan denna brasilianer fortfarande vara i klubben? Jag fattar inte det. Alltså det är, det är, det är helt, helt otroligt. Johan Carlsson Karls tycker han är jätte, jättefin och han är tydligen jagad av IK Brage på lån är det Kevin Jensen, Victor Backman, Filip Sakpegidis Isak Bjerkebo som jag tycker ser jättespännande ut i verkligheten ska verkligen försöka ge honom lite inhopp i ligan och sen har vi Isak Vidjeskog som är en finländare som kommer från Jibiko, eller FF Jaro i Finland. Jag tror det har snackats ganska mycket om honom, att han är en riktigt, riktigt het talang så att det ska bli spännande att se kolla vi på utvecklingscentret har vi några spelare som skulle kunna <kör> komma upp i A-laget. Leon Isa är väl den man tänker på först och star. Att kunna komma upp, ha några stats som jag tycker sticker ut. Hyfsade psykiska egenskaper och ja men känns som en god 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 gubbe helt enkelt. Det är alltså Olsson som är utlånad till Nest där han förhoppningsvis kommer få, få lite speltid. Olle Lind. Olle, Olle Samuelsson och ja, sen är det väl inte jätte, jättemycket mer, sen är det Casper Andersson. En duktig, duktig målvakt som skulle kunna gå upp och bli reservkeeper för oss tycker jag faktiskt. Det är väl laget, taktikmässigt har jag faktiskt inte tänkt så mycket, jag vill egentligen, jag vill ju att vi ska ha en ganska direkt tiki-taka med en, ja men en 4-3-3 ungefär, jag kommer inte spela en regista eventuellt en defensiv spelfördelare med Calle Gustavsson och sen att man kör en Oliver Berg-Romario-duo. Ja, om Romario till en, en central mittfältare på understöd. Jag vill bara att han ska få bollen att ticka, få spelet att ticka. Få bollen, släpp bollen, få bollen, släpp bollen, få bollen, släpp bollen. Berg lite mer kreativ och offensivt, gör lite vad, precis vad han vill. Jag vill nog att han ska vara på att han ska ha en Metsalla på attack så att han verkligen liksom när han får bollen då ska det hända saker. Det ska vara vår trigger kan man väl säga. anfalla, det är där jag tycker där saknar vi någonting. Vi saknar verkligen någonting och jag, jag vet inte det blir väl typ Simon Skrabb som kommer få gå in som en offensiv spelfördelare eller offensiv spelande forward. Det är väl inga nya, nej jag tror, bollmottagare heter det igen, tack, tack, tack. Men då är frågan vem som ska komma här, ja då blir det väl Netabay ute på den kanten, vem kommer in här då? Ja, då är det Noah Chamoun eller Nanasi. Det får väl bli typ Simon Nanasi eh, till en början i alla fall. Jag vill väl kanske att han har kanske en innerforward på anfall så att han och... Ja mm. ah, Vi får se. Eh, här är det väl inga konstigheter, Olafsson på vänsterbacken och så Alex Lindahl på högerbacken, Lars Zäta som en spelskicklig försvarare, Sjöstedt bredvid honom som en helt vanlig mittback och sen eh, kör vi eh, Friedrich som en Libro-målvakt på anfall. Det här är väl lite laget, jag kommer dra ner lite på instruktionerna men nu, det här första avsnittet är ju bara att titta lite på klubben, titta på förutsättningarna och se lite vad vi har att jobba med. Vi, har lite, eh, vi saknar en ansvarig prestationsanalytiker, har lite för många hjälptränare Behöver lite prestationsanalytiker, vi har bara en scout, det skulle vi också behöva lite mer av. Annars tycker jag ändå det ser helt, helt okej okay ut. Truppplaneraren är ett nytt verktyg. Som är väl egentligen inte jättenytt, <laughs> eller? <laughs> alltså det känns väl, ja men kanske lite, får se. Jag får nog kolla in lite, se hur det känns här. Fråga assisterande, att först Jag vill inte, välja de bästa spelarna. Ah, oh, are you sure Vad gjorde jag ens? Att föreslå för nuvarande säsong. You have to choose the best players for this season are you sure you want to proceed doing so will remove any changes bort Men vad är, vad är ändringarna? Är det här det blir? Ändringarna Romario, Berg, Skrab, Gustavsson, Zäta, jag vet inte riktigt vad som vad som händer om jag ska vara helt show... Ah, Nej. Hmm. Jag vet inte. Ja, det är sånt jag får lite kolla på lite off screen men eh, kolla på programmet så har vi lite träningsmatcher. Det är Kalmars andra elva, Brommapojkarna, Steningsund, Halmstad, Landskrona och jag vill verkligen, jag vill verkligen försöka skapa något riktigt bra från grunden. Det ska vi, vi att man har en identitet att jobba efter. Jag vill ha spelare med bra arbetskapacitet, med bra beslut, koncentration och lagarbete. Vi ska jobba tillsammans, vi ska springa för varandra, men vi ska också ta rätt beslut under press. För då tror jag att vi verkligen kan kan göra något fantastiskt i Allsvenskan. Jag har inte fixat eh, loggo än, men det blir väl så småningom helt enkelt. En tuff eh, första månad i april, det är åtta matcher, det är mycket för Allsvenskan och sen planar det väl ut lite, det är väl något VM som ska in där också tror jag, men nej, nej det blir det inte eftersom det blir ett, ett vinter-VM, just det. Uh, här har vi lite, jag vet inte, ibland är det på engelska, ibland, det verkar vara de nya sakerna verkar vara på engelska. I've attached a report to introduce you to the club's supporter profile and supporters expectations. I'll also send through an update if anything major changes during the season. De vill att vi ska sluta i mitten av tabellen, utveckla spelarna med hjälp av klubbens ungdomsorganisation, få ut max av fasta situationer, get bet better out of rivals, östers IF, if we happen to play against them, spela dem i superettan och vi får se om vi möter dem i svenska kuppen eller någonting Hardcore fansen, ja där har vi sydostkurvan. Supporters, influencers on the board, very low, kul ändå, jag gillar den touchen. Social media, vi har 50 000 följare ungefär. 2500 000 season tickers holders. Och vi har noll, vi har en liten waiting list också, jag gillar det, jag gillar det, jag gillar det. Sen familjeläktarna, coreläktarna, fair weather, corporate, lite lite där casual är där. Ja men jag är ja det var lite kul, jag, jag gillar översikten av arenan. Inte för att jag vet vad det bidrar med till liksom Kalmar FF. Det jag tycker, alltså det jag vill verkligen, verkligen, Oh, jag gillar också att stå att övergångsperioden är öppen i 35 dagar till, jag gillar den touchen. Set up a recruitment team, ja det ska jag väl göra, gå till scouting center, create re recruitment, recruitment recruitment focus. Jag vill ha en anfallare som minst har tre stjärnor men gärna lite potential. Åldern får vara lite vad den vill. Nation Europa Sverige. Prioritet topp. Jag känner verkligen att det är... Vi vill att det här ska... Vi vill att det ska gå snabbt alltså. Och så... Valfri, val, valfri, valfri, valfri. Uh, ytterligare detaljer så vill jag att han ska ha uh, egenskaper. Kan man inte gå in på egenskaper? Inte. Angelägenhet för att hantera rollen. Uh, nej, ytterligare detaljer. Det borde väl finnas någonting som heter egenskaper eller? I stats? Ja, ah, generellt? Nej. Nej, okej okay, vi bara låter det vara så, så ser vi om de hittar någon liten fin anfallare. Vi har ju ingen budget alls, så att eh, det kommer nog inte bli några värvningar tror jag inte om vi inte om tar in Giovanni dos Santos. <laughs> ja, det hade väl varit en värvning. Jäklar. Det finns några goa jäklar, Robbie Kruse, 33 år. Han såg riktigt, riktigt <laughs> Eliero Elia, jag så alltså, kommer ihåg när de såg honom i VM. Ah, fina Elia, fina Elia. Ah, oh, jag känner... Oh. Come on Wilfred Bony, Score some goals for Swansea. We go... Oh, oh. We go... Oh, we go wild, wild, wild. <laughs> ah, det är så jäkla kul med ett nytt FN. Jag känner verkligen det. Jag är riktigt taggad. Jag hoppas att också ni är taggade. oh. oh Shambalala, 37 år. Det hade varit någonting att få in. Det hade varit någonting att få in. Vad känner man igen Chabalala? Kommentera. Och kommentera också vad ni ska spela med för första save och uh, be, var med i uh, utlottningen av FM. Det här är liksom en preview på saven och jag tror att den kommer ta slut snart. Vi ska kolla om vi kan få in, in Wilfrid Bonny. We're about to enter contragney bla bla bla. Ja. Yep. Uh, sub ah, Det är precis så han... Åh, oh, 125 000. Oh, yeah. <laughs> Come on Wilfred Boney, score some goals for Kalmar. We go wild, wild, wild. We go wild, wild. Giovanni? Nej, dos Santos ville inte komma till oss. Men ja, det hade väl varit fint med fina, fina Wilfred Boney. Ah, men jag tror det, det får avsluta det här, jag kommer komma tillbaka till första matchen som är mot Djurgården på bortaplan så kommer vi spela Djurgården, gå igenom lite värvningar om vi har gjort några, Kom, har Wilfred Boney exploderat under första säsongen Let's see. Men tack för att ni har tittat, jag hoppas att ni är jättetaggade på FM23. I'm back och jag kommer leverera så mycket videos jag bara orkar och klarar med klara av med jobbet och allting, men jag hoppas ni tyckte om det, gilla gärna, kommentera och så boostar vi kanalen nu. 600 prenumeranter, jag sa det, ni... Kör hårt, har ni inte prenumererat varför inte? Let's go, ha det bra.